Då har vi en som fiskar räkor. och De är normalfördelade. Medelvärdet 12 gram, standardavvikelsen 2. Hur stor andel av räkorna är mellan 10 och 16 gram. Och då går jag till formelbladet för nationella prov och tar fram den här kurvan. Och Då har jag medelvärdet, skriver här under. Det är 12 och Standardavvikelsen är 2 gram. Så här då så har jag 10 gram Minus 2, här har jag 8 gram. Och så sen upp en standardavvikelse så blir det 14 och upp en standardavvikelse till så har jag 16. Och hur stor andel av räkorna ligger de mellan 10 gram, alltså mellan den där gränsen och 16 gram, alltså den gränsen. Och sen summerar jag procentsatserna då. Så 34,1 plus 34,1 plus 13,6. Det här är 34,1. Plus 34,1 kan ju skrivas som 34,1 gånger 2. Plus 13,6. Och då får jag det till 81,8%. Så svar. 81,8%. Av räkorna ligger mellan 10 gram och 16 gram.